Jag heter alltså Åse Gevinger och jag arbetar som universitetslektor på datavetenskap på Malmö högskola, institutionen för datavetenskap. Mitt forskningsområde, som du sa, handlar om intelligent gods. Gods är helt enkelt varor som fraktas, transporteras. Och det handlar om vad händer, vad kan man göra när man sätter lite mer intelligens på det här godset. Tittar man på hur godshanteringen ser ut idag så sker väldigt mycket manuellt fortfarande. Informationsöverföringen sker manuellt. Man pratar väldigt mycket i telefon fortfarande. Tittar man på godset själv så märker man upp godset med streckkoder som man läser av med en streckkodsläsare. På det viset får man ett ID som visar vilken sorts produkt vi pratar om. Sen lägger man produkten i någon form av sekundärförpackning, en låda. Och lådorna lastar man på en pall. Inga konstigheter alls. I bästa fall så har pallen en liten RFID-tagg. Jag vet inte om ni har hört talas om RFID, men RFID står för Radio Frequency Identification. Och det handlar om att man kan läsa av ID:t med hjälp av radiosignaler. Streckkoder läser man av med laser, det vet ni. Alltså när man handlar i affären. RFID-taggar läser man av med radiosignaler. Det betyder att man kan läsa av väldigt många taggar på en gång. Så det är fördelen med RFID. Det här gör i alla fall att man har ingen automatiserad direkt informationskanal ner till godsnivån. Och tittar man på hur det ser ut i världen idag så blir den allt mer globaliserad, vilket innebär att vi transporterar varor genom många olika länder. Det är många aktörer inblandade och det är många transportslag inblandade. Varorna transporteras med lastbil, med båt och så vidare, tåg. Det är många inblandade i de här transportkedjorna helt enkelt. Och det ställer ju ökade krav på att man vet att godshanteringen sker på ett bra sätt. Man vill helt enkelt skapa kontroll över vad som sker under hela transportkedjan när det är så många inblandade. Och därför så börjar man titta på alternativet att lagra mer information lokalt istället för att integrera system på en mer central nivå. Det är mer komplicerat att ha en central databas som alla ska ha tillgång till än att lagra information lokalt som följer med godset längs hela resan. Man tittar också på att lägga mer intelligens i form av beslutsfattande. Man kan lägga in lite algoritmer och sådana här saker som gör att godset helt enkelt blir mer intelligent. Och det är det som jag ska prata om. Som du sa tidigare så handlar det om en vidareutveckling av streckkoder och de enklare formerna av RFID-taggar. Streckkoder och enklare former av RFID-taggar får man ut ett ID när man läser av de taggarna. Ingenting annat. Med intelligent gods kan man göra mer. Intelligent gods kan ha möjlighet att kommunicera själv på eget initiativ. Kan fatta beslut, kan lagra information. Den ursprungliga idén bakom intelligent gods är att godset ska kunna fatta egna beslut och kunna agera ungefär som vi människor gör när vi reser. Man tänker sig till exempel ett transportsystem. Godset känner att nu är jag försenad, då tar jag snabbaste vägen. Den är kanske lite dyrare, men det är okej. Och då måste godset såklart prata med sin omgivning och säga att ja, men den här vägen vill jag ta. Det var den ursprungliga tanken. Idag tittar man på många fler olika spår på vad man kan göra med intelligent gods. Och varför gör man då detta? Varför vill man ha intelligent gods? Jo, målsättningen är att helt enkelt effektivisera godshanteringen. Ett exempel på det kan vara om man står och ska lasta på eller lasta av en lastbil och godset själv kan tala om att ja, men jag ska inte vara på den här lastbilen. Då kan man direkt se att ja, eller man kan effektivisera hanteringen. Man kan direkt ta bort det. Eller man kanske kan få information om att här saknas gods. Det kanske finns någonting på bryggan som säger att jag ska också med. Sådana saker. Och detta blir då också allt viktigare när det är flera aktörer inblandade. Man vill ha en ökad kontroll som gör att jag vet att en annan aktör sköter sig.
min glass som jag fraktar ska hålla minus 18 eller vad det nu är. Ingenting annat. Även om jag lämnar ut den transporten till en annan aktör. Så att man vill effektivisera informationsdelningen också mellan aktörerna. Man vill att det ska bli enklare att överföra information mellan olika aktörer i transportkedjan. Kan man få en effektiviserad informationsdelning så är förhoppningen att man kan öka samarbetet. Om jag säger att jag kan se att de andra aktörerna har skött sig, då kan jag öka mitt förtroende för de andra aktörerna, vilket i sin tur kan leda till ökade samarbete mellan olika aktörer, vilket i sin tur kan leda till högre fyllnadsgrader. Idag har vi väldigt många lastbilar som kör tomma. De åker till ett ställe, lastar av, kör tomma tillbaka. Hade man ökat samarbetet så hade man fått mindre miljöbelastning till exempel, och man hade fått större effektivitet. Man hade ekonomiskt sett tjänat på det också. Men så ser det inte ut idag. Okej, mer praktiskt då. Vad kan man göra med intelligent gods? Som jag sa, man kan detektera avvikelser. Till exempel, godset befinner sig utanför rutten. Den ska åka en viss rutt, men den befinner sig inte på den rutten. Den har avvikit. Kan handla om stöld, kan handla om felkörning, kan handla om jättemycket. Försening. Intelligent gods kanske kan larma. Nu kommer jag inte komma i tid. Det här är inte bra. Då måste man kanske omplanera, köra någon annanstans eller ja, vad det nu kan vara. Man kan också samla information om kontexten. Var befinner sig godset? Hur ser det ut? Och förhållandena runt omkring. Till exempel temperatur. Jag kan säga att som jag sa vid omlastning och pålastning, jag befinner mig på rätt lastbil. Eller jag har rätt temperatur. De grejerna. Man kan också informera om godsspecifika krav. Jag måste hanteras på ett visst sätt. Jag får inte skakas jättemycket till exempel. Godset kan själv berätta för omgivningen, jag ska dit. Jag ska ha den här temperaturen och jag ska komma fram vid en viss tid till exempel. Detta är mer praktiskt. Och den här intelligensen då, hur implementerar man den? Jo, oftast har man helt enkelt en liten mikroprocessor. Eller man har helt enkelt ett minne som man kan kommunicera med. Det finns många olika nivåer på intelligens. Och därför finns det många olika sätt att implementera detta också. Men det som är signifikant är att man har intelligens på godset eller i dess absoluta närhet. Och att den följer med godset under hela transportsträckan. Mer konkret, vad kan vi då göra med intelligent gods? Jag jobbar just nu i tre olika projekt som handlar om just detta. Där man ser direkt appliceringen på detta. Det första är ett projekt som heter Dynamat. Det handlar om dynamiska hållbarhetsdatum och syftet är att minska matsvinnet. Det har vi hört mycket om i media. Så det är ju någonting som är behjärtansvärt kan man säga. Inom EU så har man beräknat att 90 miljoner ton per år slängs av mat. Det är alltså var tredje handlingskasse som går helt till spillo, som det ser ut nu. En del utav detta handlar om bäst före-datum. Vi har alltså idag tryckta bäst före-datum på våra förpackningar, på allting som vi har i kylen. Bäst före-datum står 20 april här. Det är dagens datum. Om man har en bruten kylkedja, det vill säga någonting har gått fel någonstans, antingen hos producent, under transport eller hos återförsäljaren, då är det verkliga bäst före-datumet tidigare än det som är tryckt. Om man har hanterat allting korrekt, man har kanske haft det lite kallare än vad det måste vara, då ligger bäst före-datum före. Då kan man alltså äta den här köttfärsen lite längre tid än vad datumet anger. Så vi har gjort mätningar på detta. Vi kan inte riktigt lita på det där tryckta bäst före-datumet. För det är någonting som de sätter som en uppskattning. Men beroende på vad som händer under transportkedjan så stämmer det eller så stämmer det inte. Det vill vi då råda bot på genom ett dynamiskt bäst före-datum istället. Där man mäter.
Man har sensorer ute på produkterna som mäter temperaturen under hela transportkedjan, ända fram till butik. Och tanken är också att man ska kunna se det här dynamiska bäst före-datumet i kylen hemma. Så att man kan ta ut en produkt och titta hur länge håller den här. Och strunta i det statiska, tryckta bäst före-datumet. Lösningen ser ut så här. Vi har sensorer ute på produkterna. Vi skickar vidare temperaturdata genom en liten enhet som skickar vidare, läser av sensorerna och skickar vidare upp till en central enhet, molnet, servarna som ligger där uppe. Där lagrar vi all temperaturdata för varje produkt. Vi beräknar bäst före-datum. Här har vi mikrobiologer inne som ger oss de här algoritmerna för hur man beräknar bäst före-datum baserat på temperaturdata. Och sen kan man då läsa de här bäst före-datumen. Det finns många scenarier kring detta. Man kan gå runt i affären kanske och läsa av bäst före-datum. Man kan titta med sin lilla telefon. Man kan titta på det hemma via ett smart kylskåp eller vad det nu kan vara. Man kanske bara behöver läsa av ett ID från produkten och sen hämta bäst före-datum från det här lilla molnet. Där. Och framförallt så kan transportkedjan använder detta dels för att förbättra sin transportkedja. De kan identifiera svagheter. Men de kan också använda det till exempel dynamisk prissättning. Någonting som går ut imorgon har man billigare. Det har man redan idag. Men det här kan man faktiskt ha faktiska datum. Till exempel. Ännu en bild på detta. Så här ser det ut. De här små röda prickarna är taggarna. Ofta använder vi RFID som jag pratade om innan, eller Bluetooth, blåtand, som finns i telefonerna idag. Det har ni kanske hört talas om. Och de kommunicerar temperaturdata upp till de här databaserna, molnet där. Och sen här uppe på bilden där har vi 10 temperaturer som lagras i databasen. Vi har de här prediktionsmodellerna som räknar ut bäst före-datum baserat på temperaturdata. Och sen har vi då på höger sida där att man kan läsa av det. Det är bara en annan bild på samma sak. Ett annat projekt som jag jobbar med heter TagOn. Det handlar om mobil positionering och datainsamling tillämpad inom sjukvård. Framförallt. Problemet som man ser idag det är att man har pratat med personal inom sjukvården och sett att det finns ett stort behov av att lokalisera och följa patienter, utrustning och material som blod och mediciner. Vad gäller patienter, anledningen till varför vill man följa en patient på ett sjukhus? Vad är meningen med det kan man undra? Jo, saken är den att idag vet man inte hur länge en patient faktiskt sitter i ett väntrum. Det kan vara väldigt lång tid. Det är också så att det finns flaskhalsar inne på ett sjukhus. Man slussar, de kanske får röntgen och vidare till en annan avdelning och så vidare. Och det kan vara att alla hamnar på röntgen samtidigt. Så man får sitta och vänta där väldigt, väldigt länge. Ett annat problem man har sett är att man faktiskt placerar patienter i fel rum. Och sen är det ingen som vet var den här patienten är någonstans. Så att det är problem man ser idag. Utrustning, saker och ting försvinner. Såna örontämpar försvinner ideligen. Man vet, de försvinner de facto, men oftast är det att man inte riktigt vet var de är. Ska man ha tag på utrustning så vill man, som kanske det är bråttom att få tag i, så vill man inte springa runt i hela sjukhuset och leta, utan man vill veta var de finns så att man kan gå dit direkt. Blod och mediciner handlar mycket om att veta var det finns, såklart, på samma sätt. Men det handlar nästan mest om att mäta temperaturen. För att blod måste ju hålla en viss temperatur för att det ska vara bra och fungera och använda. Och även vissa mediciner är väldigt temperaturberoende. Och då vill man kunna mäta temperaturen runt och se så att det här funkar. Idag slängs faktiskt en hel del blod för att man är osäker på om det har hållit rätt temperatur. Och det är extremt viktigt i den här typen av bransch. En annan sak som vi inte riktigt har kommit till men som man vill göra, det är att man vill mäta puls och blodtryck på patienterna. Om man sitter i ett väntrum väldigt länge så kanske man vill ha en liten sensor som mäter puls och blodtryck så att man ser att
han kan sitta där ett tag till. Eller nej, det är bråttom, vi måste ta den här patienten nu. Så här ser det ut. Längst upp till vänster där har vi patienterna. De får ett litet armband som identifierar dem. Nedanför där har vi utrustning. Det kan vara stor utrustning, kan vara liten utrustning som en liten temp. Och längst ner till vänster har vi transporten med blod och mediciner. Så och tanken är då att man sätter de här små taggarna som gör att man kan positionera dem, man kan se var de är någonstans och man kan också, vad gäller blod och mediciner, mäta temperaturen runt om. Och så får man upp en liten karta som ser ut så här. Det här är som sagt bara en prototyp, så att så här kan det inte se ut när man har väldigt mycket data, för då blir det väldigt mycket streck och så vidare. Men prickarna är ganska så illustrativa. Prickarna visar helt enkelt var utrustningen finns. Om jag ska ha tag på en febertermometer till exempel, så kanske den är blå eller grön eller vad det nu är. Och då kan jag direkt se var i lokalerna den finns. Så kan jag gå direkt dit. Man vill också faktiskt sätta taggar på läkare. Det kan vara att det är väldigt bråttom med någonting. Man måste få tag på en specifik läkare. Var är han någonstans eller hon? Och då kan det vara bra också att ha en liten tagg där. Så man kan se på kartan var de är. Detta kör vi just nu i Lund. Och det är hittills väldigt uppskattat. Det tredje projektet som jag arbetar i, som handlar om intelligent gods, heter Ecotel. Det handlar om transporteffektivitet. Och för vår del handlar det egentligen mer om att mäta miljöbelastning när man transporterar gods. Vi har idag problem med miljöförstöring. Målsättningen inom EU är satt till att vi ska sänka växthusgaserna med 20% år 2030 i förhållande till den nivån vi hade 2008. Det är målsättningen. Godstransporterna ökar kontinuerligt, vilket gör att vi måste titta på dem. Titta på vilka utsläpp godstransporterna medför. Vi måste mäta för att kunna veta hur mycket, vad vi ska göra, vilka åtgärder vi ska ta, så måste vi mäta utsläppen. Och vi måste veta vem som är ansvarig för vilka utsläpp. Annars kan vi inte identifiera vad problemen är. Så att man vill minska utsläppen, man vill mäta dem och man vill också fördela de beräknade utsläppen på den ansvariga aktören. Har jag till exempel en lastbil där jag har gods från väldigt många olika aktörer, så måste ju rätt miljöbelastning hamna på rätt gods. Så att inte en aktör blir skyldig för hela transporten. För det är inte riktigt rätt. Tanken är att vi ska kunna samarbeta mer mellan aktörerna. Och då måste det vara rättvist också vad gäller det här. Hur mycket belastar mina varor miljön? Idag har man väldigt rudimentära metoder. Grova schablonvärden och väldigt aggregerad information som man delar ut när man beräknar sådana här saker. Så att det vi vill göra, det är att sätta den här lilla taggen återigen på godset som kan följa med hela transportkedjan, oavsett vilket transportslag det är, vilken aktör det är som har hand om den, så samlar den miljöbelastning under hela resan. Och när den kommer fram så kan man se, ja, hur mycket har den här varan orsakat och hur mycket har den här varan orsakat i utsläpp. Så. Det var det jag hade. Tack så mycket. Tack.